Då befinner vi oss på etapp 11 och har närt en dröm här i många år om att vi skulle behöva förändra avslutet på den här etappen som är väldigt fin. Man kommer ner till, i övrigt är den fin så att säga, såklart. Man kommer ner till vägen, det är rätt tråkigt. Vi skulle hellre vilja komma ner till Lekhyttekiosken, Hallagården, boende, mat, mums mums och en övernattning kanske. Tar en sväng här idag med Mats och hunden Hasse som bor här uppe i trakterna och hänger mycket i de här skogarna och har lite sköna tips på alternativa stigar. Vi ska se om vi hittar någonting bra och blir det bra så kanske vi kan göra om det här. Det är i alla fall målsättningen. Så nu kör vi! Fin natur som vi utforskar. Fint vattendrag. Och här har vi stigfinnar Hasse och stigfinnar Mats. Perfekt. Fantastisk natur. Forsande vatten. Nu har vi rekat de här två alternativen som vi pratade om tidigare idag och hittade en väldigt bra sträckning som vi är jättesugna på. GPSen har varit laddad, telefonen har varit laddade, jag har synkat allting och ser jättebra ut tycker jag. Vi ska snacka lite med markägarna, jag tror att det är Sveaskog mestadels och hoppas på att hitta en led så vi kan landa den här sträckningen i Lekhyttekiosken och där Hallagården finns. Vi kommer ner till mat, vi kommer ner till sova, boende för de som inte vill sova här i den här röken. Hittar lite vatten till min norska fastfood som det blir idag. Klassiskt, enkelt så. Kanske blir en kopp varm choklad också, vad vet jag. Så att vi får se vad vi kommer fram till. Vi återkommer i ämnet. Hasse, spårletarhunden och Mats, husse till Hasse, har kilat hem och jag sitter här själv nu och ska käka lite lunch. Återkommer. Kul att ni tittar. Hoppas komma med lite roligare news om det här om några veckor eller kanske någon månad. Det kan ju ta en stund. Så att glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen så ses vi där ute. Ha det bra.